All right. Håkan Häglund, till informationen, den sjungande busschauffören. Välkommen. Tackar. Hej Håkan. Hej. Hej. Och sen har du Lasse med dig. Ja, Lasse Berg. Lasse. Han kom in på sin rullator. Hej då. Hej. Ja, vi träffas ju i Flemingsberg. Du var ju med i det här reportaget från Flemingsberg. Mm. Hur är det? Du har fått ledigt från turen. Ja, men jag är alltid ledig så här på kvällarna. Mm. Och sen lördag söndag, så det är skönt. Jag har jobbat länge. Jag har till och med fått guldklocka. Jaha, oj då. Ja, 30 år. Mm. Ja. Middag i stadshuset. Mm. Fantastiskt. Vad fick ni för någonting? Ja, det kommer jag inte ihåg. Det var i alla fall förrätt, varmrätt. Jag tror det var en fågel eller något sånt. Var bor du? Bor du i Flemingsberg förresten? Nej. Du bor i? Jag bor i Älvsjö. Men jag har bott 26 år i Botkyrka. 26 år i Botkyrka? Och nu har jag förmånen att veta att vara både i Botkyrka på dagarna när jag kör buss. Mm. Och så åker jag hem då, sen åker jag tillbaka sen. Mm. Jag presenterade dig så här lite klämkäckt som ungefär som att jag bor i Ragnar Dahlberg och du bor en pajas, men så är det inte, utan det här programmet heter ju Passvägen 17 och är jävligt seriöst. Ja, men den sjungande busschauffören, det låter som en odräglig jävel som överfaller varje trafikant med en trevlig historia och sitter och gurglar i mikrofonen. Är du sån? Nej, det är inte så. Nej. Utan det gör jag på fritiden, det här är min bisyssla, så att jag är ute och trubbar ur. Okay. Utan som busschaufför, om du träffar mig där, så är jag någon som, ja, som vilken som helst. Mm. Korrekt och sådär. Tjänsteminen på sig. Bra. Häglund, Berg, shoot. Ja. Bus driver. Jag är en chaufför. Jag sitter där ensam i natten. Och jag vet vad jag gör och jag sköter mitt jobb bakom ratten. Och dammet är dyr när ensam jag styr till det kända. Och inget jag skyr fast jag vet att det mesta kan hända. Först äntar man bussen och kollar att allt är okej. Och man ställer in spegeln för att spana in någon tjej. Och man lägger in driven med känsla i foten, ger gas. Ja, man kör som en smekning, the women försätts i extas. 'Cause I'm a bus driving middle-aged man. A bus driver, snurra på ratten man kan. I'm a bus driver, a bus driving middle-aged man. A bus driver och karma var kvinna man kan. Ja, min buss är så röd, den lyser som glöd som en lykta. Och den är ju mitt stöd när the passengers blir som förryckta. Men när hon kommer upp på bussen så startar jag charmen. Och i spegeln jag ser där hon sitter och putar med barmen. 'Cause I'm a bus driving middle-aged man. A bus driver och snurra på ratten man kan. I'm a bus driving middle-aged man. A bus driver och karma var kvinna man kan. Och när passet är slut, då trycker man gasen i botten. Och då andas man ut och körkortet lägger i potten. Och när man kommer hem så tar man av SL-dressen och slappar en stund efter stressen och pressen. 'Cause I'm a bus driving middle-aged man. A bus driver och snurra på ratten man kan. I'm a bus driving middle-aged man. A bus driver och charma var kvinna man kan.
alltså Håkan Häglund och hej, det var alltså Håkan Häglund och Lasse Berg som spelade. De kommer tillbaks. Vi är på svängen 17 heter programmet och vi har äntligen blivit av under den här odrägliga lilla Poppelinge. Och det ligger toppen. Han är ute på sitt uppdrag nu, för nu är det bara du och jag så att se. Ja, det är ju det. Programmet heter alltså Gubbsjuka och vi presenterar... Nej, men nu ska vi inte prata skit utan vi ska prata katter. Ja, det ska vi göra. Ja, precis. Nu är det fint, seriöst. Ja, berätta. Så ja. Du har besökt katthotell. Det har vi... Nej, inte hotell. Nej. Man kan mer säga räddningsanstalt. Mm. För katthem. Det är så katthemmet ute i Västberga som vi har besökt. Jag är det speciellt synd om katter? Jo, det är ju övergivna katter. Misshandlade katter. Som de tar hand om och försöker få placerade till nya hem. Mm. Jag besökte ett katthotell i Amsterdam och det var naturligtvis flytande då, eftersom det var Amsterdam. Mm. Och där hade de plockat upp sådana där kissar som hade varit ute och slagits i gränderna och öronen hängde och så. Mm. Tog de in dem där och så för feta kärringar, rödblommiga som snipp, snipp så skar de av ballarna på dem. Mm. Så de blev lugna och snälla. Och sen så fick de, satt de där och blev feta som hästar. Det är liksom stora... Hur är det med de här? Hur kan du berätta lite grann om det här innan vi ser inslaget? Om katthemmet nu eller menar du kastrationen? Jag tänkte att vi skulle prata om min kastrationsångest. Ja, okej. Okay. Ja, ett annat program. Men det, är alltså, det här katthotellet det ligger i? Det ligger i Västberga, ganska nära Telefonplan. Och de tar alltså hand om då, katter som har varit hemlösa, utslängda, misshandlade. Mm. På olika sätt då och försöker få dem omplacerade. Det kostar ju runt en tusing för ett hotellrum i Stockholm nu för tiden. Ja, det gör. Hur är det med de här katterna? De betalar nog ingenting, fast den som tar över katten får betala lite för dem. Mm. Väldigt rimliga priser, okay. Måste jag säga. Då tittar vi på inslaget. Mm. Ja, först startade det i ett garage i Midsommarkransen. Det var Eva Jakobsson som började med det. Efter något år så hyrde hon en liknande skolbarack som den vi är i nu, i Rågsved i Snösätra. Hon flyttade till Sala i slutet på 80-talet och då ombildades föreningen och blev föreningen Stockholms katthem. Mm. Årsskiftet 93-94 flyttade vi hit för den andra lokalen skulle rivas. Och angående bidrag och så, det får vi inte eftersom vi inte avlivar friska djur här. Tyvärr så är det så, de som dödar får pengar, vi som räddar liv vi får inga pengar, utan det är helt ideellt och den ekonomin vi har vi tack vare alla kattvänner, våra medlemmar och faddrar som skänker månatliga belopp. Mm. Tyvärr så märker vi ju att sättet att dumpa en katt har blivit cyniskt och grymt. Det är väldigt vanligt att katter läggs i kartonger, väl igentejpade, i soprum, i containrar. De lämnas i väskor på stan. Jag förstår inte hur man kan glömma en transportbur på tunnelbanan och bara lämna sin kompis. För mig är det fullständigt obegripligt. Sen om någon tjej eller kille träffar en tjej eller kille så upptäcker de att nej, min kille är allergisk, katten ska väck, va? Det är väldigt, väldigt enkelt att skilja sig från en katt. Jag förstår inte hur människor tänker. Det här är Ester. Och här är hennes bror, Elis. De hittades instängda i en kartong som kattungar. Och nu är de dryga året. De har varit i ett hem, de har blivit placerade genom oss. Men det fanns ett litet barn där som inte lät dem vara i fred. Och då rejsade kissarna runt och välte blomkrukor och en lampa. Och det gillade inte matte, så hon skulle avliva dem. Så nu är de tillbaks här. Hejsan kissen, välkommen till passvägen. Hur känns, är den stressad? Nej, hon är väldigt lugn. Det här är Margareta Pellier förresten, som är, kan man kalla det husmor på kattpanget eller? Nej, man kan säga föreståndare. Mm. Hur är det att vara sån föreståndare för ett sånt katthotell? Och varför är du det? Ja, det är inget katthotell utan det är ett ställe för hittekatter. Vi tar hand om dem och omplacerar dem. Det är både väldigt trevligt och väldigt tragiskt och tråkigt. Så det är... Men livet, alltså, så är också livet när det är som bäst. Det är ett, livet är både ett helvete och ibland väldigt underbart. Jo, visst är det så. Men det är ju inte så trevligt att se hur människor gör mot katterna. Det är det ju inte.
Den här katten, är det någon som du har tagit hand om som har blivit... Hur kom... Vad heter katten förresten? Flisan heter hon. Hur? Och hon hittades i en flyttkartong instängd med tre små barn och en son ifrån en tidigare kull. Någon idiotjävel hade stängt in katten i en låda alltså? Ja, det är tyvärr väldigt vanligt. Mm. Den här människan hade ju varit vänlig nog att låta den stå synligt, men annars brukar de hamna i containrar och så. Mm. Så de var ju uppskrämda när de kom och hade kissat på sig och så. Mm. Men Flisan är alltså väldigt trevlig kisse. Men det verkar inte vara någon neurotisk katt. Nej. Hon adopterade Roddan också som var en liten kattunge. Som fick snutta på henne eller? Ja. Han låg inslängd i en bagagelucka på en bil och där skulle han ligga till hans valt ihjäl. Mm. De här små ungarna, de har fått hem allihopa. Nu är Flisan kvar med sin äldste son Fredrik. Och de skulle hemskt gärna vilja ha ett hem tillsammans. Ja, just det. Alltså, man kan bli också kattägare om man tittar på det här programmet. Man kan alltså höra av sig hit via telefonen 50-33500 eller via datorn. Det går mycket bra. Men vad jag förstår, du släpper inte från dig katten till vem som helst bara så där. Nej, nej. Vad ska man uppfylla för kriterier för att vara en bra kattägare? Först och främst ska man ha tänkt igenom det man gör sig in i. En katt lever alltså i 15-18 år. Sen vill vi att de ska vara innekatter. Våra katter brukar inte be om att få gå ut igen. De har upplevt det fria livet ute och saknar det inte. Det vet väl inte du? Jo, det vet jag. Hur vet du det? Nej, men de vill vara inne. De vill inte gå ut mer. Va? De vill inte det. Det är hårt att vara hemlös katt i Stockholm. Det är det. Sen en del katter, de passar inte i barnfamiljer. Mm. Och en del passar i barnfamiljer, sånt märker vi. Mm. En del människor kanske ska ha en äldre katt. Så vi försöker plocka ut så det blir så bra som möjligt. Mm. Både för kissen och nya ägaren. Men då måste det ju vara något av en människokännare också. Att förstå människor som kommer och vill ha en katt. Att kunna se att den här kattens kynne passar den och den personen eller familjen. Jo, men vi som jobbar på kattemet, vi har hållit på i flera år och vi lär oss utav våra misstag. Mm. Okay. Men som sagt, det går bra att höra av sig. Är det gratis förresten? Eller hur? Nej. Vad kostar kalaset? De vuxna katterna, de är kastrerade och idemärkta. Vi tar ut en avgift på 500 för dem. Kattungarna, de kostar 300. Mm. Alltså, är det här en riktig bonkatt eller är det något fint? Eller vad? Det här är en äkta gatukorsning. De här kallas för svartsköldpaddar. Mm. Men hon är en vanlig huskatt. Mm. I alla fall jättesnäll. Det kan man verkligen intyga att katten är ursnäll. Vad säger du, Benita? Benita? Den kissen vill jag ha. Mm. Ni skulle passa bra tillsammans, ja, tror jag. 150 katter, tror jag. 150? Ja, fast det är inte sant. 28 var de som mest. Ja, ja. Jag bott i villa. Har du varit kattmamma också? Ja, jag har haft mycket katter hemma hos mig. Mm. Men just nu har vi bara 300. Mm. Ja, ja. Mm. Som sagt, ring eller skriv. Du kan bli kattägare och ta hand om en katt som Flisan. Du stannar med oss här en stund, va? Ja, ja. Ja, bra. Poppe. Nu går Poppe, Poppe. Där är Poppe. Här kommer Poppe. Kan Flisan få någon mat här nu då, eller? Jag har ingen mat med mig. Nej, för att det blir bara sallad här. Tuva som lagar mat. Jag vet inte om... Vi har korv. Ni har korv? Ja, det har vi. Ja, jättebra. Poppe, ja. Du har varit i Flämpan. Där är hett stoff. Ja, du är löddrig, ser jag. Ja, det är svettigt. Mm. Det var en upplevelse, måste jag säga. Mm. Det var tjo och kim och hej och hå. Alltså. Ja. Så att, ja, det är dumt att stå och prata om nu. Ja, precis. Ja. Vi tittar på islaget nu. Det är vårt uppdrag. Hur känns det? Party. Vi har anordnat en kultur och en
heter det, miljökväll här i Gårdshus 3 då, uppe i Gråntorp på diagnosvägen 13, 15, 17. För att visa att kulturen lever, att vi liksom bygger broar mellan de olika nationaliteterna här uppe i Gråntorp. Okej grabbar, vad är det för plats ni bor här då? Va? Vad är platsen ni bor i Gråntorp då? Det är roligt. Det är roligt. Och vad gör ni ikväll? Va? Vad tror du? Va? Vad tror du? Ja, vad gör ni då? Vi vet inte vad vi gör. Nej. Nej, är du blind? Nej. Nej. Kan vi inte dansa när musiken kommer igång? Nej, det kan vi inte. Vi vågar inte. Det är tråkigt. Är du som hand om sopor och sådär? Nej, det är det inte. Det är det inte? Nej. Ja. Hur länge har du bott här uppe i Gråntorp då? Det är 8 år. Brukar du gå ofta på sådana här gårdsträffar? Ja, jag är med på samtliga nästan som är. Även ikväll? Ja. Okej, okay, tack så mycket. Ja. Ja, ni får vara hjärtligt välkomna hit ikväll i Gårdshus 3 uppe i Gråntorp och på diagonalen 13, 15, 17 till den här kulturkvällen som lokala hyresgästföreningen Vår Gård anordnar. Och det är kul att se så många som är här och olika nationaliteter. Vi kommer även att prata lite om miljö här sen också. Men vad kommer inte bättre än att ta en låt av Lasse Berghagen, Sträck ut i hand. Och vi har ju vår eminenta orkester ikväll, Anders Soloban, själv boende i Flemingsberg. Och det är fantastiskt. Vi ger Anders en varm applåd så tar vi ett streck ut i hand. Hej, välkommen tillbaka. Var du knappar, Benita? Hur går det? Jo, det går bra. Jag sitter och chattar direkt. Hon chattar? Ja. Alla chattar med varandra. Och här borta så håller det. Tuva, hur går det? Rödbetorna är färdiga. Potatisen har kommit igång. Den tar ju lite, går ju lite fortare. Och mina assistenter. Hur tycker du att vårt kök är? Liksom, är det lättarbetat, svårarbetat, mittemellan? Vet dig. Det är faktiskt lättarbetat. Sen saknar man alltid de där sakerna man har själv. Som vadå? Jag saknade en konservöppnare. Det fanns en som var lite... Lite campingvarning. Okay. Men det funkar. Man har ju såna älsklingsgrejer hemma. Exakt. Just den där gamla strumpstickan som man alltid känner med. Eller? Men man kan ju designa sin egen verklighet i... Det här köket har ju förresten designat av Botkyrkabyggen. Hej på er grabbarna på Botkyrkabyggen. Skicka oss en extra slant för det här. Jonas, hur går det med... Det här, välkommen till... Nu kör vi så här dagens snuskiga gubben. Titta på tutten. Liksom av, men hur går det? Alltså, i 2-3 program tillbaka så persade Jonas sig och stack en metalldel genom... Hur går det? Ja, det går bra. Den läcker fint. Mm. Det är väl 6 månader kvar ungefär. För den läcker helt och hållet. Men det ser bra ut. Har du fått mera tjejer och så nu? Eller killar om du lagt åt det hållet sen du skaffade den här amogängen? En? Ja. Är det sant? Ja. Har du fast sällskap nu alltså? Ja, det har jag. Fast det är inte på grund av... Och det är alltså på grund det är inte på grund av ringen. Ska du ta den andra tutten också förresten? Jag vet inte. Jag tänkte kanske en och sen så en ring emellan så här. Som man kan dra i. Okej. Okay. Ja, sagt, du som följer det här programmet kommer också att följa stort och smått. Vi jobbar med verkligheten i flera plan. Vi jobbar med mojänger i kroppen. Vi jobbar med matlagning. Åh, vad gott det luktar nu. Det är underbart. Och vi besöker ju minifejmarna i Alby som håller på... Alltså vi går in där och luktar på deras miljö precis som man luktar på maten. Nu känner av stämningen. Och det är den 28 november som Alby minifejmarna har premiär på sin stora föreställning. Och vi kommer att besöka dem hela tiden. Stanna med oss fram till jul, passvägen 17. Nu till Alby minifejmare. Jag heter Johan Wennerstrand och är sångpedagog på Alby Fejmare. Så jag var en av de första fejmarna här i Alby och började, om det var 83, någon gång. Så då gick jag här som både sångelev och så spelade jag i en orkester som fanns här då, som kompade till. Så vi sjunger snabbt lite upp. Upp och stå. Ja.
alla har en inomboende den här viljan att få synas lite extra och där kanske det med att få applåder och blommor och uppskattning. Och det tror jag att de har. Många av dem, en del kanske lite mer seriösa än andra, det är lite olika. Som i alla fritidssysselsättningar så har en del kanske högre drömmar än andra, men drömmar har de allihopa, stora. Vilken typ av sångerskor skulle ni vilja bli? Skulle ni vilja bli som Pernilla Wahlgren som sjunger på sådana här fame-ställen? Eller skulle ni vilja bli mer som Celine Dion och sådana där? Mer sådana här Celine Dion och sånt där. Celine Dion och sådana här. Liksom, inte så jag bara går runt och sjunger lite. Det är inte lika kul. Mm. Det är sådana som... nu då, det kan man kolla på... Förut var det ju Spice Girls och Backstreet Boys och sådana där grejer, sådana. Vad handlar den här kabarén om som ni ska vara med och sjunga i november då? Vi får inte veta så mycket förrän så vi ska liksom göra showen. Då får vi se liksom, eller hur? Ja, vi får veta mer sen när vi repeterar och så. Då får man se vad alla andra ska göra. Var det en? Så de som sjunger, de sjunger här hos mig. Dansarna dansar på sina danser. Teatergruppen övar. Sen så ska det bli samma sak. För det är ju meningen att alla de här sakerna och de som jobbar på bakom scenen, de som har gjort kostymerna, de som sminkar. Vi har ett och samma mål. Och det är väl den starka saken med att jobba med teater, just att man... Det är många som jobbar med olika saker fast åt ett och samma mål och känner den här känslan av samarbete som det verkligen är. Det är väldigt mycket på gång just nu. Väldigt många saker som händer. Men det är en sak som inte händer. Alltså, det är ett problem med den här tittarfrågan. Alltså, jag sökte namnet på en författare som har skrivit deckarhistorier. Den här författaren har anknytning till orten Flemingsberg. Vi söker alltså namnet på den författaren. Okej? Okay? Ring 530-335-00 och den här vansinnigt fina t-shirten kan bli din. Och så har vi det här med katten Flisan. Flisan verkar ju trivas här i vårt enkla käll. Ja, hon har ju just fått skinka utav Sussi. Sussi och skämmer bort oss alla hela tiden, ska du veta. Man måste ju se till att ni trivs, eller hur? Och vi får hoppas att Flisan får ett nytt hem, för att de får ju ständigt nya katter att ta hand om som de göder och skämmer bort och gullar med. Så ring som sagt till oss, och om du vill bli kattägare och leva med katt. Jag har själv två katter och jag är en lycklig människa. Mina två katter heter Sid och Morris. Det är två kastrerade bögar. För de ligger jämt och slickar varandra. Men det är gulliga katter. Men de får springa lite in och ut dem. Jag trodde att katter ville vara så. Men du säger att katter vill inte vara så. Inte i stan, inte. Det är för mycket faror. Mm. Men det är ju naturligtvis det allra bästa att ha en kattlucka och bo vid skogen. Mm. Precis, och vi har råttor under diskbänken. Och då kan det hända att de ställer sig vid diskbänken och så krafsar de på luckan. Mm. Och då får man öppna diskbänken, den där luckan. Då hoppar katten in och tar en mus. Och så sitter de och äter den under bordet medan vi äter vår middag. Mysigt. Det är livet på landet. Ja. Som sagt, hör över till oss om du vill bli kattägare. Allt nog. Du stannar med oss i det här programmet. Och på scenen så har vi nu... Alltså, därför jag säger så här att du stannar med oss, det är för att det kommer nu. Jag försöker formulera ett slut på första avdelningen i det här programmet. För att sen kommer vår egen såpa, Svarta linjen, och nyheterna från Pojkarna och flickorna på TV nu. Och vi kommer tillbaka sen ungefär 23:15. Och nu musik med Håkan Häglund och Lasse Berg. Varsågoda. Vakna upp, stick inte huvudet i sanden.
öppna ögonen och se dig runt omkring. Våga leva nu, våga sträcka ut handen, våga närma dig underbara ting. Vägen är öppen för dig om du bara vill. Broarna byggs snart för dig om du bjuder till. Vakna min vän, fly inte bort. Livet den bästa gåvan vi fått. Ta det i famnen och krama, krama hårt. Ta det i famnen och krama, krama hårt. Vakna upp. Fåglar sjunger nu bara för dig. Våga lyssna på naturens egen sång. Känn på vinden hur den smeker och vill bära dig. Våga njuta utav rosors röda fång. Stigen är trampad för dig om du bara vill. Och framtiden öppen för dig om du bjuder till. Vakna min vän, fly inte bort. Livet den bästa gåvan vi fått. Ta den i famnen och krama, krama hårt. Jag tar dig i famnen och krama. Passvägen 17 presenteras av Huge Bostäder Aktiebolag, Söderenergi och Prisextra. Dessutom vill vi tacka följande företag och organisationer.